Nu börjar vi räkna med lite större tal och det är egentligen likadant som vi har gjort förut. Vi ska titta på ett exempel. 38 297 plus 56 486. Och då tänkte jag att vi löser det med en uppställning. Och då ställer vi upp så här. Och då är det viktigt att rätt talsorter är under varandra. Så här. Att entalen hamnar under varandra, tiotalen under varandra, hundratalen och så vidare. Och då börjar vi alltid från höger. 7 plus 6 blir 13, men vi kan inte skriva 13 här nere, utan vi skriver bara entalet här. Tiotalet, det lägger vi här som en minnesiffra. 9 plus 8, det är ju 17, men då ska vi också lägga till den här minnesiffran så att det blir 18. Och 18 kan vi inte skriva här, utan vi skriver bara 8 där. Tiotalet hamnar här som en ny minnesiffra. 2 plus 4 är 6, plus 1, det blir 7. Och här kan vi ju skriva ut här hela, för här blev det ju bara ett ental. Så här blir det ingen minnesiffra. 8 plus 6 är 14. Då skriver vi entalet i 14 här. Och ettan i 14, alltså tiotalet, hamnar som en minnesiffra där. Och då får vi alltså 1 plus 3 plus 5. Och det blir 9. Och då har vi fått svaret 94 783. Det är ganska mycket att hålla reda på, så att en bra idé är att göra ett litet överslag här. Alltså en liten avrundning för att se ungefär vad man tror att det kommer bli. Och då kan man se om man skulle ha räknat något galet. Så det här skulle vi kunna avrunda till kanske till jämna tusental. Då skulle det se ut så här. Att 38 297 är ungefär 38 000. 56 486 blir ungefär 56 000. Och med lite huvudräkning kan vi faktiskt att vi kan tänka bort de där tre nollorna på varje och bara tänka. Istället för att tänka hela 38 000 plus 56 000 kan vi tänka 38 plus 56. Och med lite huvudräkning får vi fram till att det är 94. Och så på med de sista tre nollorna där, alltså 94 000. Och då ser vi att det stämmer ganska bra överens med det vi fick här. Så det här stämmer troligen.